Ryssland hotar att slå tillbaka mot både Youtube och Tyskland på onsdagen. Detta eftersom Youtube stängt ner två tyskspråkiga kanaler som drivs av det ryska statliga tv-bolaget RT. Youtube hade redan utfärdat varningar och hindrat kanalen från att ladda upp nya filmer under en vecka. En RT-reporter förklarade vad filmerna i fråga handlade om.

haben von YouTube zur Kenntnis genommen I want to say in crystal clear terms that this is a decision by YouTube, and the German government or representatives of the German government have nothing to do with this decision. So anyone who alleges that is putting together a conspiracy theory. Det ryska utrikesdepartementet säger också att vedergällningsåtgärder inte bara är rättfärdigade, utan också nödvändiga. Och RT anser att detta förbud är en handling i form av ett mediakrig från Tyskland. Den lokala tv-stationens chefredaktör lovar att bannlysa tyska medier som verkar i Ryssland. From our point of view, there is absolutely no reason for those, as you call them, retaliations against German media working in Russia. And anyone who calls for or talks of such retaliations doesn't show a good relationship with press freedom, from our point of view. RT Deutsch, över använde RT en annan kanal för att ladda upp filmer. Youtube förbjöd sedan båda för att ha brutit mot bolagets riktlinjer.